Här i det lilla samhället Almunge strax utanför Uppsala gjorde polisen en husrannsakan mot en man rörande barnpornografibrott. Men det skulle visa sig bara vara toppen av ett isberg. I samband med den vidare utredningen, genomgången av det som togs i beslag, så hittade min utredare bevis för att den här mannen, han har genomfört anstiftan till grov våldtäkt mot barn. Men utredningen tog än en gång en ny vändning. Ytterligare en fasansfull upptäckt gjordes. I den vidare utredningen, när man fortsatte att gå igenom datorerna, så påträffade min utredare ytterligare material som var övergreppsmaterial. Det var en bild som föreställde en ung flicka. Vi bedömer i samråd med barnläkare att det är en flicka mellan 2,5 till dryga 3 år som har blivit utsatt för ett övergrepp. Det har inträffat i den misstänkta mannens badrum. Vi har såklart gjort det vi har kunnat för att hitta även flickan. Vi misstänker, och tingsrätten har beslutat, att den här mannen är på sannolika skäl misstänkt för även den här våldtäkten. När polisen går igenom den tekniska bevisningen kan man se att fotografiet på flickan är taget den 10 april 2010. Den här flickan ser då ut att vara mellan 2,5 och lite drygt 3 år gammal. Hon är lite rundlätt om kinderna, hon har blont hår, självfall ungefär ner till axlarna, och har ett litet märke på näsan, i vart fall då, i april 2010. Trots att man under drygt 5 månaders tid gjort allt man kunnat har man inte kommit närmare att hitta flickan. Vi sökte igenom den misstänktes sociala och geografiska närhet genom att hålla flertalet förhör, dörrknackningar i området. Men det har under lång tid och mycket arbete inte gett de svaren vi hoppas på. Sommaren passerar och flickan är fortfarande oidentifierad. Man vet inte om hon fortfarande utsätts för övergrepp. 5 månader senare, efter vi började leta efter flickan, så står vi fortfarande kvar i faktum att vi inte vet vem hon är och inte vet var hon befinner sig för system eller hur hon mår idag. Polisen behöver nu all hjälp man kan få för att kunna hitta den utsatta flickan. Har man gjort några iakttagelser ifrån det här området? Har man någon information om att man har varit till Almunge och besökt den här mannen vid den här tidpunkten? Då vill vi jättegärna komma i kontakt med den personen. Har man någon annan information om något slag kring besök i Almunge exakt den här dagen, om det är så att man har någon nära vän, nära släkting som man vet har ett barn som passar in på beskrivningen, som har varit till Almunge i samband med april 2010, så vill vi komma i kontakt med den personen också. Ring Efterlyst 08 702 00 90.